from the Rural Stiftelse, Rural Foundation. It's a foundation that was started by my Ni ska börja blåsa lite. Och så vilar vi lite på stället. Nästa gång, då vill jag se ännu högre knän, okej? 3, 2, 1. Höga knän nu, kom igen. Lite till, kom igen. Lite högre. Och så vilar vi. Lite till gänget. Lite. Snabbare fötter. Har vi snabbare fötter där? Bra. Och så joggar vi lite på stället. Och så har dansen vi till lite där. Och så vilar vi. Ska vi göra det en gång till? Jajamensan. Är ni beredda? 3, 2, 1. Kom igen, lite snabbare nu. Kom igen. Don't rush, but just let's start the countdown. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1.